Tag Edlin hjälp dig. Stäng dörrjävlen. Säg. Fan är, vad fan är Bjonka? Fan vet jag. Helvete, vad fan är det som händer? Jag vet inte. Fan vet du egentligen? Jag vet inte. Fan måste. Vänta. Fan måste. Jag vet inte fan vad det är. Vad fan är jag någonstans? Bjonka, sitt ner. Fy fan vad det är kvinnar nu. Varför skulle du skita i byxor? Det var inte meningen. Det är Klaus. Hallå i lagen, kära fans. Det är vi idioter igen. Det är ett nytt avsnitt av Leffe. Nej, fan, det är Leffe. Ta det där lugnt, hjälp andetag. Håll käften. Blaffny flest mysterium. Mögel Oskars bil del 3 är detta. Och det är fruktansvärt. Vi var precis där ute nu. Och bröt upp hans jävla bagage. Och det börjar skjuta något så in i helvete. Var ju ett larma jävel på biljävlen. Ja, det var sjukt. Jag ramlade omkull där så jävla fläskkotletter på marken. Det var trevligt, jag slog mig. Jag knäckte nästan mig själv. Fan, jävla idiot ramlade här på golvet. Jag ramlade över det, din jävla tjockis. Ja, men jag... Vad fan fick vi reda på? Att det är larm på bilen. Ja, nej, vad fan är det enda vi fick reda på? Men det är ju det, jag fann någonting som är bra. Då vet vi att vi inte ska pilla på biljävlen. Ja, och alltså han hade käpp när han kom ut. Och han slog mig i huvudet med. För fan är hon. Såg han dig? Ja. Alltså detta är ju för... Han vet ju vem du är, din dumme jävel. Ja, men vem fan vet inte vem som är vem i den här jävla hålen. Detta ställde faktiskt till detta problem nu. Ja, det kan man ju säga. Vet han var studion ligger? Nej, det vet i fan. Han kanske hör, han kanske snackar med någon som vi känner. Ja, det är vi. Ja, detta är ju för fan inte bra. Nej, det är det inte. Han tror säkert att vi gjorde inbrott i hans jävla bil nu. Fan. Vem var det av er som skulle kolla i bilen? Jag kollade i bilen. Se inte nu den lilla jävla röda lampejävlen som blinkade för larmet. Nej. Jag får fint. Ja. Nu är vi här i alla fall. Och det är ju en jävla tur det. Fan. Men jag väntade vad fan som händer nu. Så vad ska vi göra? Ja, vi måste ta det lugnt. Samla tankarna. Är det någon av er idioter som vet var vi kan få tag i jävligt bra kläder till att ligga och spionera mig? Jo, jag vet faktiskt. Ja, vem då? Ja, men det är ju det. För fan, han är han ful. Vad fan är han efter? Han vi träffade på konserven med bröderna påfågel. Han är han som söp. Ja, vad fan var du den jävla idioten hette? Var det inte Carl Oskar eller något sånt skit? Carl Gunnar? Carl Gunnar? Skit i det! Det är han som håller på med blaffnifflar mig, va? Ja, precis. Han tog över rollen från oss. Ja, precis. Han borde ju ha militärkläder. Ja, då har du jävla rejt i rätt dig. Okej, vi sticker dig till, vad fan han nu heter. Så måste vi kackla med han. Det är bra dig. Så ska jag, det är bra. Ska jag ha pistol också? Vi kan få skjuta den jävla. Ja, men nej, vi bara måste ta tid med sån jävla vull. Det är ju lite onödigt. Är det? Ja, Kent Sven, det är det. Men jag tycker bara att det är rätt att skjuta folk som är irriterande. Ja, men du är ju också dum i huvudet. Du sköt ju hängpatta just dess jävla tuppjävel och du vet hur det slutade. Det är ju jävla inbördeskrig. Ja, precis. Vi behöver inte ha mer krig än vad vi redan har haft. Ja, men nu då gör vi så. Vadå? Ja, men vi ska gå dit där till han. Ja, okej. Fan. Vänta, tyst! Tyst själv, din idiot.
Se, hold käften! Hör du inte? Fan, det regner nu. Tyst. Jag har ont i. Men håll käften! Fan, det regner under rude. Det regner, fan, ej, man. Tyst! Shh! Håll käften! Hallå? Är du någon där? Aj, så fan! Wow, what shit! Fan, stäng då, jävlen! Aj, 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 a